Gaisa lägger på för segermål. Hemmalaget Malmö FF med en man mindre. Målskytte Pekalski utvisad. Istället så händer det här på Jimmy Durmas frispark. Divi Jankulovski tappar ju bollen och den går ju fram till Jago Fernandes som kan sätta 2-1 för Malmö FF i den 88:e matchminuten. Ett decimerat MFF tar ledningen hemma mot Gais med 2-1 i 88:e minuten.